spelade avskedsmatch med Kaiserslautern 1984. Ja, då stal Erland showen. Och så är det dags för entré för huvudfiguren i matchen, Ronny Hellström. Och han har med sig treårige sonen Erland, knappt en tvärhand. Ja, det är en underbar bild det här. Och man kan ju undra vad som försiggår i huvudet på denna lilla treåring när han här, iklädd samma målvaktsutstyrsel som vi ser som Ronny, kommer med matchbollen. Ja, det är överhuvudtaget en närmast osannolik kavalkad av gratulationer och uppvaktningar och ärebetygelser som dränker den 35-årige Hellström här. Och den treårige Erland Hellström, han vill inte gärna lämna planen. Ja, det stämmer. I det här skedet så hade han varit med ett bra tag, var naturligtvis lite trött här. Och som vi kommer att se så är han lite ledsen, och anledningen är faktiskt att han gärna vill släppa ifrån sig den här matchbollen. Han vill gärna vara med och spela här. Flera timmars tungt regn hade gjort Söderstadions gräsmatta dyngsur och såpal på gränsen till spelbar. Underlaget ställde spelarna på svåra prov och den hasardartade fotbollen inbjöd till en kavalkad av målchanser. Debutanten Erland Hellström hamnade i hetluften direkt. Fjärde minuten hörna Häcken. Mikael Göransson skjuter, men bollen hamnar på Nynäsvägen istället för i Hammarbymålet. Ren parodi på fotboll blev det ofta, som här nere vid Hammarbys straffområde. Söderstadion dränkt i vatten, mer lämpat för vattenpolo den här kvällen. Häcken öppnar med frisk offensiv satsning. Tre anfallsspelare. Den här matchen ville bottenkrigande Häcken vinna och få en drömstart. Kim Källström följer upp det anfall han själv iscensätter. 1-0. Bara drygt fyra minuter tog det innan Erland Hellström tvingas släppa in sitt första allsvenska mål. Direkt Hammarby kontring. Christer Furst. Så nära. Jonas Andersson. Skott. Mer Hammarby, tionde minuten. Först frispark. Anders Hermansson helt fri, bara en meter från mållinjen. En skyttekung den här gången utan både kyla och precision. Ständigt lurar spelarna av underlaget. Bollen tvärstannar i vattenpölarna. Erland Hellström i ett simmande ingripande. Häckens målvakt Joakim Olsson ställs på svårare prov. Johan Andersson höll krutet topp i blötan. Christer Furst, vänsterskruvade frisparkar blir ofta farliga. Den här är inget undantag. Mikael Andersson är det som petar in kvitteringen i 20:e minuten. Nu har Hammarby arbetat sig in i matchen. Häckens försvarsspel inte riktigt i klass med offensiven. Drygt 10 000 jublar i ösregnet. Joakim Olsson var i Häckenmålet, men den här utboxningen var misslyckad. Johan Andersson blir totalt överrumplad över att bjudas på den målchansen. En halvtimme in i matchen får Erland Hellström visa att han har stort målvaktspåbrå och får värmande applåd. Två minuter före halvtid. Jonas Henriksson störtar sig emellan ett par Hammarby-försvarare och behärskat avslutar han på det här sättet. Ja, det sista såg ut som att bollen stannade upp lite, så den lurade starken lite grann. Så var han rätt rapp och snodde bollen, så det såg ut som det var underlagsspelarna Jonas inte spratt faktiskt. Någon simbassäng alltså. Tur att man har tagit grodan alla de där simbarmärken. Nej, det är väldigt svårt där nere. Jag hoppas att det är lite bättre på andra sidan. Men... Andra halvlek börjar med en fin möjlighet för Häcken att öka sin ledning. Återigen är det Jonas Henriksson som håller sig framme. Jonas Stark, räddande ängel. Regnet fortsätter ösa ner och ställer till ständiga bekymmer för spelarna. Joakim Olsson reder ut farligheten till sist. Dryga kvarten kvar när Johan Andersson, en av planens jättar, bryter ett anfall. Han fullföljer, får bollen tillbaka från inhopparen Trym Bergman och kvitterar med en kraftfull nick. 2-2 och ny lycka på Söderstadion. Men fler mål blir det inte, och Erland Hellström, han klarade sin debut bättre än Papa Ronny på samma arena för 34 år sedan. Då förlorade Hammarby mot Örebro med 2-0. Hur nervös var du? Nej, jag var inte speciellt nervös kan man inte säga, men det är klart att man kommer ut och blir lite rysig när man hör publiken, och det är jävligt roligt faktiskt. Så att, kul att spela.
Du gjorde en jätteräddning efter en halvtimme ungefär och publiken ropade Erland Hellström. Hur kände du då? Ja, det var jättekul så. Det var, måste jag säga, det är helt otroligt vilken publikstöd det är, så det måste man ju säga. Men jag kan aldrig vara riktigt nöjd att släppa in två mål också som det första också. Så att,